Da var vi I gang igjen. Hei folkens, velkommen til en ny episode av iform.no bodybuilding og fitness podcast. Jeg heter Andreas Adolfsson, og jeg hadde, eller jeg setter jo alltid orden studio sånn kvelden før, ikke sant? Og så bare sjekker at alt fungerer og ordner med innstillinger og sånt da. Och så igår när jag sitter där och ska pröva då är klockan alltså cirka 7:15 på kvällen. Så är det någon jävla ljud I mikrofon, det är någon sån skicklig bruseljud. Vad helvete och driver och styr med detta och får inte orden på det. Till slut så finner jag ut att mikrofon är ödelagt. Så bara okej, var finner jag en ny mikrofon klockan 7 på kvällen? Drar ner på Elköp, de har ikke en eneste mikrofon på lager. Og så drar jeg på Power. Og der har de masse mikrofoner da, men kun med sånn her USB-tilkobling. Og jeg trenger jo til et mixerbord med XLR. Å herregud, det var litt småstresset. Jeg skulle da kjøre podcast dagen etter, ikke sant? Og den butikken jeg vet har ordentlige mikrofoner, de åpner ikke før klokka 10, og jeg skal begynne med podcasten ved 9:30. Men heldigvis så har jeg fått lånt en mikrofon da. Så det var litt deilig å få det I orden. Vi kan hoppe rett på vinner av forrige ukes giveaway av en Big 100 SK Big 100 bar fra Proteinfabrikken, min kjære sponsor. Og det ble Sol Garberg. Gratulerer til deg. Du har også fått en melding, så du vet hva du skal gjøre for å få den I posten. Vi kjører en ny giveaway denne uka også. Så om du har lyst til å prøve å vinne en sånn SK med bars, så deler du denne episoden I storyen din på Instagram. Du tagger proteinfabrikken_no, og så tagger du iform_no, og så tagger du meg, andreas_iform.no. Må nevne at igår når jeg var trente, så møtte jeg på Jørgen Corneliusen. Jeg har ikke sett han på en god stund. Og han så helt sinnssyk ut nå. Større og tyngre og I bedre form enn jeg har sett han noen gang off-season. Og han har hintet litt I at han har lyst til et comeback. Det jo, ja, det var 4 år siden han stilte sist nå. Så det har vært veldig gøy å se han på scenen igjen. Han så helt brutal ut nå. Jeg vil gi en liten shoutout til min kjære teamkollega og venn Helene Andersen, som sammen med sin kjæreste Marius Joneid, de har tatt over Fitness 24 Sarpsborg, og holder nå I dagarna på med opppussing av lokaler. Skikkelig bra gym der. Jeg har faktisk vært og trent et par ganger. Også lagde en hel del filmreportasje der. Skikkelig bra gym, litt sånn, hva skal jeg si, ikke det kommersielle gymstuket, mer sånn ordentlig gym, skulle jeg vilja kalle det. Bra utstyr, og veldig god stemning blant medlemmer. Du får lyst til å trene der, og det er hyggelig å komme dit. Folk hilser på hverandre, og skikkelig bra sted. Kan jeg nevne at de kommer til å kjøre en oppstartskampanje nå I begynnelsen, som blir det 249 kroner I måneden, og det uten noen innmeldingsgebyr. Så om du bor I Sarpsborg, så synes jeg absolutt du skal ta en tur innom og sjekke ut dette gymmet, om du ikke allerede har gjort det. Det døgnåpent også selvfølgelig, nøkkelkort. Ja, ønsker dem lykke til med det gymmet. Håper det går knallbra. Jeg skal selv stikke innom så fort jeg har veiene forbi. Ellers, jeg selv jobber jo da som de fleste vet som servicetekniker I SATS.
Og vi har vært veldig heldige og hatt full jobb frem til nå. Vi har vært de eneste I hele Sats egentligen som har jobbet fullt da. Men nå på grund av nedstängning av alla träningscenter så blev vi lite permitterat så nu har jag permitterat 50%. Så men jag har mer än nog att fylla dagarna med så det är ju försovit grejt. Det är lite kedligt bara och hade ju hellre jobbat för att se det som. Men ting är som det är så vi får hoppas att när förbanna corona driten ger sig snart för jag spyr av det. Dagens gäst är en känning kan vi väl säga. Han har varit med på podcasten 2 gånger för. Och de flesta I Norge som är intresserade I träning och fitness och ja, styrketräning generellt vet gott vem det är. Alexander Hallafors. Som utan tvivel är en av Norges bästa coacher. Vi ska snacka lite. Jag har ju själv brukt han som coach sista halvåret. Och jag kan med handen på hjärtat säga att jag aldrig haft sån framgång som jag har nu. Och då är jag 45 år gammal och har tränat liksom I 20 år och men det är något som funkar men I vart fall det träningsprogrammet jag har fått nu då det är på måte lagt upp på en vad ska jag säga en måte som jag aldrig tränat något liknande för på den måten då. Så vi ska snacka lite om det uppsättet och så ska vi snacka lite om träningsvolym, intensitet och det att gå till failure etc. Det kommer säkert dyka upp massa ting efterhvert. Så jag tror det här kommer bli en väldigt lärorik episode. Så hoppas det liker den. Så, då är vi igång. Då säger jag välkommen till Alexander Hallafors. Tusen tack. Kul att vara här. Väldigt roligt att ha dig med. Du är ju som jag sa jag körde en liten inledning förut innan du kom här då. Och som jag sa, du är ju utan tvil en av Norges bästa coacher. Det ja, men jag vill säga det för jag vet bara själv vilken framgång jag har med hjälp av dig och jag vet många andra som har en fantastisk god framgång så det är väldigt kul att ha dig med och få ditt syn och på de ting som jag lurer på rätt och slett. Ja, det är kul att se om jag kan dela någonting som kan vara bra för folk att ta med sig. Ja. Får vi passa på att gratulera med 10 000 följare på Instagram då? Tackar. Ja, jag vet inte om det är så mycket att gratulera för. Det var mer bara dikit upp där. Jag vet inte riktigt hur. Det var inte länge sedan jag bara hade några tusen. Så nej, det har gått väldigt fort. Men om man ser på all den, vad ska jag säga, otroligt fina de inläggen som du skriver där och hur informativa de faktiskt är och hur mycket folk lär sig det är ju en grund till att du får många följare. Jag hoppas det. Det är ju lite målsättningen med att säga, anledningen till att jag har en Instagram överhuvudtaget är ju för att kunna dela saker och ting med folk som jag hoppas att de drar nytta av. Mm. Det är kul. Bara lite kort om dig själv. Du håller ju också på med MMA. Ja. Hur är det någon som helst aktivitet där nu? Nej, extremt liten. Det har varit hela 2020 och sen början på 2021 har varit skit. Det är så att vi är ju en av de sporterna som vi inte får utöva här I Norge nu med tanke på smittvärden och så. Mm. Så att den träningen som man får genomföra, den blir liksom vad ska man säga, den blir lite under radarn. Vilket gör att det blir inte ordentlig uppslutning med folk, vi har inga ordentliga lokaler, så det blir väldigt det är väldigt speciellt. Den utmaning. Och sen är det ju då med karantänregler och sånt här I Norge. Eftersom att alla kamper måste ju gå utanför gränserna. Och det blir lite svårt för att till exempel då som mig, jag har inga problem att åka iväg någonstans en helg eller sådär och gå en kamp. Men det är sådär att komma tillbaka och sitta I karantän som inte går. Nej.
Så det är över ett år sedan nu som jag faktiskt gick min senaste kamp. Ja. Ja, det suger. Ja, ja, det förstår jag. Men nu som träningsmässigt, har du möjlighet att sparra eller och köra jiu-jitsu och sånt ting i det hela tatt, eller? Officiellt nej. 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 Ja. det går, det är så här. Nej, det får man inte göra. Det går att lösa. Ja, ja. Lite grann sådär. Men det får bli lite alternativt. Som jag har en klubbkamrat som har då, de har gjort om hela sin lägenhet. Så de har lagt golv i lägenheten så att man, så jag var där och rullat lite grann och sådär. Ja, ah, kul. Så att det är sådana små lösningar som man får hänga sig på. Mm. Men du bara längtar efter att få komma igång och ut och fighta igen, eller? Ja, herregud, ja. Det. Sen har jag haft lite problem också. Det är så här, jag ska inte säga att 2020 har varit skit för mig personligen. Med tanke på att jag har haft ganska mycket så här, skador som jag har dragit med och sådär. Mm. Som då faktiskt har varit ganska... Får man säga så här, det har varit ganska fint att ha ett år där det har varit lite lugnare. Så man kan ha fokuserat på att, så att säga, bygga upp de små sakerna och sådär. Mm. Så att det har passat ganska bra timingmässigt, men nu är det bara, ja, precis, nu vill man bara gå ut och kamper. Mm. Men du följer med på UFC och sånt, tänker jag. Ja, herregud, det är. Vad tror du om matchen ute i helgen då mellan McGregor och Poirier? Jag hoppas med hjärtat att Dustin Poirier vinner över Conor McGregor. Men samtidigt så har jag spelat ganska mycket pengar på att McGregor vinner på en TKO i andra rundan. Ja. Så att det är det jag tror. Ja. Sen hoppas jag någonting annat. Ja. Ja, det är samma. Det var första eller andra runda så tror jag Dustin går rätt i golvet. Ja, tyvärr alltså. Men det är coolt för att alltså, Dustin Poirier är en helt annan person än när de möttes senast. Ja. Det är typ 5-6 år sedan eller sånt där. Mm. Han har ju varit så bra så att det är helt galet. Men jag tror också att alltså, Conor McGregor tror jag är en sån person som han har jobbat mycket i skymundan. Alltså, han är väldigt glassig på liksom, sociala medier och hela den liksom, mediegrejen. Så. Men jag vet om det från folk som har tränat och tränat med honom. Att det är liksom en arbetshäst utan dess lika, så han liksom han tar det seriöst. Ja. Det är en grund. Ja, det är. Det må ju vara en grund till att han är så god som han faktiskt är. Ja, precis. Mm. Så är det. Ja, det blir väldigt spännande att se i vart fall. Kommer du sitta upp och se på kampen eller ser du det senare? Alltså, jag hoppas att jag sitter uppe och ser det. Ja. Men jag är en sån att jag har ju mina, jag går och lägger mig. Jag går och lägger mig klockan 11, jag går upp klockan 6-7 varje dag. Så det blir ofta så att när jag ställer klockan för att gå upp så blir det att man sitter och sover i soffan. Ja. Så att jag har ambitioner om att sitta uppe, men jag tror att jag ser det söndag morgon. Alltså. Ja. Det är precis samma som mig det. Ja, det är det. Ja, det är ju. Ja. Då kan vi egentligen bara gå rätt in på dagens tema. Som vi sa, jag har ju haft dig som coach nu i cirka ett halvt år och nu efter nyår så fick jag ett nytt program. Och det programmet det är, ja, vad ska jag säga, måten det är satt upp på då, massa olika tekniker, det är myoreps, det är 4 sekunder excentrisk. Jag har aldrig sett, vad ska jag säga, en kombination av alla dessa teknikerna. Så det har varit väldigt göj att höra tanken bak det och vad, ja, dina tankar på det. Absolut. Det blir ju hur kul som helst. Så vi kan ju egentligen bara lägga upp programmet här så kan de som ser på videon se hur det ser ut. Ska vi se. Där. Yes. Då ger jag ordet till dig. Vi kan väl egentligen börja prata om Vi kan prata lite grann om förutsättningarna som du har. Mm. Och vad programmet så att säga är byggt på. Mm. Det är så att när det kommer till volym, det har ju varit en sån
kollar man tillbaka några år sedan så var det ju väldigt mycket fokus på att man skulle ha massvis med volym. Man skulle ha så mycket volym att det bara liksom öppnas. Volym var king. Nu på senare tid så har det varit väldigt modernt att gå ner väldigt mycket på volymen. Alltså att folk tränar med relativt liten volym. Det som jag tror är viktigt att förstå, det är tankarna bakom att ha mycket volym kontra lite volym. För det är så att vi måste ju ha ett stimuli. Alltså vi är ute efter att få någonting ut från träningen. Så att anledningen till att vi har ganska mycket principer i botten på dig, därför att tittar man spontant så är det ganska lite volym. Alltså vi ligger runt 10 set per muskelgrupp i veckan, vilket många hade sagt som väldigt lite volym. Det som är väldigt viktigt då när vi har dig, först och främst som precis dras med skador och sådana saker, vilket gör att mycket volym, det går inte att hålla över tid för din del. Att då går det sönder. Och på andra hållet är att vi har snackat lite grann om det tidigare, att du svarar väldigt bra på låg volym. Men anledningen till att du svarar bra på låg volym, det är förmodligen för att den låga volymen du har väldigt hög kvalitet. Det innebär alltså att det ligger väldigt mycket effort och det ligger väldigt mycket effektivitet i varje repetition. Och det är där vi då spelar väldigt mycket på när det kommer till de här, vad ska vi kalla det, anpassningsprinciperna eller intensitetsprinciperna. När det kommer till då 4 sekunder, vi har mycket stopp, myrep, sådana saker. Och det är en sån sak man kan se, om du plockar upp programmet igen där. Ja, ska vi se. Då kan vi köra lite grann från toppen. Ska vi se. Ja. Yes. Kan starta med lägger. Lägger har du ganska lite volym på när vi tittar på isolerat. Men du har 1 sekund stopp i botten och 1 sekund stopp i toppen. Anledningen till att vi då lägger upp det är på grund av att volymen är liten. Så måste vi utnyttja varje repetition. Så då för att säkerställa att varje repetition blir väldigt så att säga, effektiv eller att du har hög kvalitet varje repetition. Så har vi då ett stopp i botten och ett stopp i toppen. Alltså ett stopp när du är som mest förlängd i muskeln och ett stopp när du är som mest kontraherad i muskeln. Så det är egentligen det är inte en intensitetsprincip per se, utan det är en metod som gör att vi vet att alla de 15-20 repetitionerna som du gör där, sen gånger 2 set, blir med väldigt hög kvalitet. Så att vi vill inte kasta bort tid eller kasta bort effort på, vad ska vi kalla det, dåliga repetitioner helt enkelt. Och det har vi där. Och sen så kommer vi ner då på leg extensions. Yes, där vi har då myoset. Myoset är kul. För det blir ju då att, alltså, principerna bakom ett myoset. Alltså, det är då att vi är ute efter att få 20 repetitioner. Men vi får de 20 repetitionerna genom att vi bryter ner dem till, i det här fallet, då 5 stycken miniset. Fem stycken miniset. Och vi startar då med 6 repetitioner, 10 sekunders paus, går vidare på 4, 4, 4, 2. Det är ju inte, så att säga, myoset har ju en klar definition på pauser och sånt. Det här skulle vi då kanske kunna kalla mer en rest pause variant eller, men vi säger myoset för att det ska vara lite enklare. Det gör då att principen bakom är att du använder en vikt där du klarar ungefär 8-10 repetitioner från starten. Och så gör du då alltså 5 stycken miniset med det, vilket då principen bakom eller tanken bakom är att du får samma utbyte av de 5 minisetten som om du hade gjort 5 stycken vanliga sätt till då 8-10 repetitioner. Anledningen till att vi har den inlagd på dig här också, det är så att vi kan få då väldigt mycket stimuli utan att vi behöver utan att volymen per se ska bli så pass hög. För vi vet att det är lite slitage med knän och höfter och lite sådana saker. Vilket gör att målet här är att få så mycket
att ta så mycket som möjligt när det kommer till stimuli, men ge så lite som möjligt när det kommer till systemisk utmattning, kan vi kalla det då. Mm. Så där vill jag ha den. Så det är tanken bakom myosättet. Sen går du vidare då på banded barbell back squat. Då har vi alltså då, det är egentligen då en knäböjsvariant som du då kan göra med ett omvänt gummiband eller gummistrick. Anledningen till att den är reverse banded, så som den är, det gör ju då att du får en belastning, belastningskurvan blir väldigt jämn genom hela lyftet. Mm. Du kan ha mer vikt på än vad du kunde ha haft på ett vanligt knäböj på grund av att du får hjälpen i botten. Mm. Men då, eftersom att du har mer vikt på, så gör det att den övre delen, eller den sista tredjedelen på övningen, eller sista halva på övningen, mm, som då är den lättaste fasen, blir då mer belastad. För du får mindre hjälp från gummibandet och du har då mer vikt på. Här har du då ett set bara med 15-20 repetitioner. Så det är ett arbetssätt. Och där har du en kommentar om att du ska ha kontroll i den excentriska fasen, alltså när du går ner. Där är jag så pass snäll så att du har ingen tid som du måste jobba ner eller liknande. Utan du får bara då kontroll i excentriska fasen, därför att jag vill att du ska utnyttja då, maximalt i varje repetition. Så att det ska vara 15-20 repetitioner där du då har stort utbyte. Det ska vara kontroll ner, mm, det kopplar på hela muskeln för att sen då explodera upp och få maximalt utbyte där. Mm. Ska vi gå vidare på nästa? Eller på... Kom igen. Då är det är samma pass, alltså samma dag egentligen. Så nu går vidare på en bänkpressvariant. Principen här är samma som knäböjet med gummistricken. Och här ser vi då också att du har 4 sekunder excentriskt. Så här är jag lite mer hård på hur jag vill att den excentriska fasen ska vara. Så du har 4 sekunder excentriskt och 1 sekunds stopp i botten. Anledningen till det är för att vi vill, nummer ett, få så mycket utbyte som möjligt av varje repetition. Så jag vill inte att du bara kastar bort repetition i att bara beväga, så att säga, kroppen. Mm. Vi vill ha maximalt utbyte varje repetition. Och sen kommer vi till nästa del också, som handlar om dina skuldror. Det finns ju en skadeproblematik i dina skuldror också. Ja. Alltså du har problem med skuldrorna, helt enkelt. Ja. Vilket gör att vi försöker då använda principer där vi då kan belasta bröst och triceps så mycket som möjligt, eller belasta, vi vill få så mycket stimulans som möjligt i bröst och triceps, men samtidigt då hålla volymen ner på skulderna så att vi inte går för hårt ut på skulderna. Mm. För hade vi då släppt ner dig på att bara pumpa på, där du kanske har en mindre excentrisk fas eller en kortare, och du har lite mer studs och bara pressa på, vilket gör att du kan göra fler repetitioner för att repetitionerna då blir lättare. Mm. Men det innebär ju också att det blir fler repetitioner som skulderleden måste vara med och stabilisera och arbeta. Vilket då potentiellt kan bli då negativt i ditt fall. För att har du ont i skulderna så blir det ju ingen mer träning, helt enkelt. Mm. Mm. Och vi vill ju hålla dig frisk till nästa pass. Yeah. Så att vi får igenom hela veckan. Mm. Och den är ju då i lite decline. Och sen så går vi vidare i incline pressar. Anledningen till att vi väljer olika vinklar på bröstmuskeln där, det är också för att vi vet om att vi har ju någonting som heter regional hypertrofi, kan vi kalla det. Alltså att du faktiskt, när du tränar en muskel, även fast hela muskeln används, mm, så är det olika delar som kommer vara de som är satt i då en mekaniskt effektiv position. Alltså olika delar av muskeln kommer jobba olika beroende på vinklarna du pressar i, helt enkelt. Mm. Och det är också en sån sak att vi vill ju sprida ut stressen lite grann på bröstet, så att vi får så mycket utbyte som möjligt på så lite volym som möjligt, helt enkelt. Mm. Och sen så har vi då triceps. Och då har vi då en triceps ovanför huvudet och en triceps push down med armarna in till sidorna, så att säga. Samma princip gäller där också. Vi vill få så mycket utbyte som möjligt på hela tricepsen. Så att vi ser att koppla in två olika övningar på tricepsen ger en
bättre muskelväxt över hela tricepsgruppen, eller tricepsen med trehögen, tricepsmuskeln, än om vi hade då kört 6 set med samma övning. Mm. Så därför då varierar vi vinkeln. Vi har en ovanför huvudet, vi har också en nedåt. För att då få med så mycket som möjligt helt enkelt. Mm. Så jag måste bara spöra, så det med att man på en måte kan stressa muskeln på olika sätt med olika vinklar. Ja. För så var ju det sagt på en måte att det var en gammal, vad ska jag säga, bro science, det att kör du skråpress så tränar du mer övre del av bröst, och kör du dips för exempel så är det mer nedre del av bröst. Men då ligger det faktiskt nog i det. Det är faktiskt håll i det liksom. Ja, det är en sån här gammal, det är som du säger, en gammal bro science myt som sen har då blivit, vad ska vi kalla det, bevisad att det faktiskt är det som sker. Vi ska säga att forskningen kring det är ganska tunn. Vi har egentligen bara en ordentligt bra studie som är gjord på det, där den då körde 2 olika grupper. Ena gruppen tränade, båda grupperna tränade helkropp 3 gånger i veckan. Mm. Men om vi tar då bröstmuskeln som exempel, så är det då en av grupperna som bara tränade rak bänkpress alla 3 passen. Mm. Och den andra gruppen tränade incline bänkpress, vanlig bänkpress och decline bänkpress. Okay. Och då såg man då att den gruppen som varierade vinklarna fick faktiskt ett bättre utbyte då över hela muskeln. Det är fortsatt bara en studie, men om man tittar på studier som har gjorts tidigare så ser man faktiskt att olika övningar ger olika regional muskelväxt. Alltså att olika övningar ger olika hypertrofi på muskeln. Exempelvis då om vi ser leg curls, alltså hamstring curls och straka marklyft. Mm. Ja, det är också en sån sak att man ser att muskelväxten blir olika. Så att det här är ett sånt område som förr var bro science. Och sen nu på senare tid har visats att de hade rätt all along. Brona på gymmet. Så att det är lite kul. Om vi då går vidare till dag 2 som jag för övrigt körde igår, och jag känner det så jävligt i mina hamstrings idag. Det är inte många sätt, men fy fader. Mm. Det är ganska köttigt. Som säger att det är inte så mycket sätt. Om vi tittar på programmet nu så ser det ut som att det bara är 4 sätt på hamstrings. Mm. Egentligen här. Mm. Men då ska vi också tänka på att den sittande legcurlen som du startar med, så är det då så är det 3 stycken myosätt. Vilket då innebär att ett av de sätten är ju då lika potent som så att säga 5 sätt, om vi ska kalla det så enkelt, 5 stycken raka sätt. Mm. Vilket innebär att om du har 3 runder på det, så blir utbytet snarlikt som om du hade kört 15 sätt sittande leg curls. Mm. Men samma sak där när det kommer till knäna och sådana saker för din del. Stressen blir mindre på systemet runt omkring. Det är fortsatt så att vi kan se knäna blir bara utsatt för 60 reps totalt. Och hade vi då haft 15 set med 20 reps så hade det blivit 300 reps. Som knäna då hade varit tvungen att vara igenom. Så att vi ser att hamstringen får lika mycket stimulans, men knän och sådana saker runt omkring för din del då blir mindre då, det blir mindre systemisk utmattning där. Och då har du då leg curls där vi får jobba väldigt mycket med att helt enkelt reflektera knät. Alltså, hamstringen har 2 funktioner. När vi böjer oss framåt så reser den höften uppåt, alltså den extenderar höften, och den är med och böjer knät. Och då går det tillbaka till det vi pratade om, olika
olika muskelväxt på olika delar av muskeln. Så har du också då det rumänska marklyftet då, för att få jobba genom hamstringen då med ett rakt knä men genom flexion i höften. Så att vi får med liksom allting där. Och anledningen till att du bara har ett set där, bara ett set. Ja, bara. 15-20 reps. Efter att du har kört då tre stycken myoset på lårcurlen där, så är ett set för dig absolut nog. Ja, det skriver jag under på. Jag såg stjärnor igår. Ja. Och sen går vi då vidare i samma pass, så det är då fokus mer på ryggen. Då har vi då en chest supported row i maskinen, alltså en horisontal rygg, horisontal rodd, sorry. Och då har vi då tre set, 8-10 reps, en sekund stopp i stretchen. Alltså när du då är armen längst ut och latsen då mest förlängd, så har du en sekunds stopp. Anledningen till det är för att vi ska då ta bort momentum, vilket gör då att vi faktiskt får en fullare aktivering av muskeln direkt från då, så att säga, första repetitionen helt enkelt. Du måste ta i hårdare, vilket gör då att vi får mer utbyte per repetition. Ah, det är en sån sak, för det, ja. Okay. Exakt. Och det är också en sån sak som gör då att du måste gå ner på vikterna kontra om du hade haft om du inte hade haft det, utan du bara hade stretchat och dragit till. Då du hade haft momentumet. Och det är också en sån sak att vi vill ju utsätta muskeln för maximalt stimuli. Alltså muskelfibrerna vill ha maximalt stimuli. Medan vi vill hålla ner den systemiska stressen på skuldror, armbågar och sådana saker. Och där blir då, när vi har då en, att den är chest supported, armbågen lite in, så blir det då mycket fokus på lats. Och sen så har vi då en chest supported lat pull down. Det är också att du har en stötte på bröstet. Armbågen är ganska tätt framför dig, vilket gör då att det är mycket, mycket lats där också. Så här har du faktiskt ganska mycket volym. Du har sex set, då sex stycken arbetssätt på latsen på ett och samma pass. För många kan låta lite, men sex arbetssätt är ganska mycket. Och speciellt då i det utförandet som du gör det helt enkelt. Ja, just den chest supported lat pull down, den där jag sitter då lent mot en bänk, den är helt jävlig. Det river nog helt sykt i latsen alltså. Yes. För det är så att där har vi, alltså för att vi ska träna latsen, så är det nästan ett måste att vi har ett stötte på bröstet. För att det är extremt svårt att träna latsen, exempelvis då en fri nedträck eller liknande. För att latsen, vi måste tänka på funktionen, det är att den är med och roterar skulden framåt, och vi behöver sitta här och dra armbågen neråt. Så fort vi kommer i den positionen här, alltså skulderna bak, bröstet upp, armbågarna bakom kroppen, så är det ju faktiskt inte latsen som gör det primära arbetet, utan det är mer övre delen av ryggen, rhomboides, baksida skulder och så. Så att det är många som, jag tänkte säga, det är många som slösar volym på vad de tror är latsträning, men som då är faktiskt mer övre delen av ryggen. Så att det är med att du har ganska mycket volym då på latsen, och de, jag tänkte säga, de övningarna är fina. Spörsmål där då på de sätterna där som är då med 4 sekunder excentrisk. Kan man på samma måte som myo reps på en måte regna att de repsarna blir mer effektiva än en vanlig chap rep liksom? Yes, du får mer utbyte om du bromsar vikten tillbaka. Det är viktigt här också att hitta ett mellanting. Vi kan nästan säga att ju mer du kan bromsa tillbaka, ju bättre är det. Men så länge du inte bromsar så mycket tillbaka att du förlorar belastning på det. Exempelvis då hade du gått upp på exempelvis då 6 sekunders excentriskt, så hade vikten varit tvungen att vara så lätt. Så då hade utbytet
tänkte säga, förlorats på det sättet. Ah, okay. Så därför har vi sett att 4 sekunder är en sån liten sweet spot där vi då kan kontrollera den excentriska fasen och få maximalt utbyte från den, eller ja, mycket utbyte från den, men samtidigt kunna ha så pass mycket belastning att det då blir tillräckligt med belastning att faktiskt kunna utnyttja den koncentriska fasen. Så att det är då helt enkelt, ja, som du säger, för att få mer kvalitet då på varje repetition. Också ta bort momentum och sådana saker, så att det är faktiskt muskeln som jobbar. Okej. Yes. Sen har vi skuldre. Yes. Där har vi sidhäv i kabel. Tänk så här, inte så mycket magiskt med det här. Du behöver lite utsida skulder, så du har övningar där. Kontrollerad excentrisk fas, för det är svårt att sätta en tid på sidhäv. Det blir väldigt, väldigt konstigt, och det blir ofta på kostnad av belastning. Så där har vi bara en kontrollerad excentrisk fas, så att du måste bromsa tillbaka, och så har vi 1 sekunds stopp i botten av samma anledning som vi har haft de andra stoppen. Det är för att du faktiskt ska ta bort momentumet, så att vi vet om att det är faktiskt den mediala, alltså det är utsida av skulder som gör jobbet. Det är inte momentumet, eller det är inte trapsen, eller det är inga, det är inte ligamenten som gör jobbet, utan det är muskeln som gör jobbet. Så har vi biceps variation curl, alltså fokus på att få ganska mycket extension i skulden, alltså få armbågen långt bakom kroppen, så vi får sträcka ut bicepsen ordentligt. 4 sekunder excentriskt, samma sak som allting annat, för att kunna bromsa ordentligt så att vi har kontroll på hela bevägelsen. 1 sekund stopp i botten, och samma sak där, för att vi vill lägga all belastning på bicepsen. Någonting som är väldigt lätt att man gör om man då inte har det stoppet, eller inte har den sekunden där i botten, alltså den förlängda fasen, när det är som mest utsträckt, det är att vi använder främre delen av skulden, eller kanske till och med bröstet, eller bicepsen också, för att då använda momentumet till att rycka upp vikten. Så att helt enkelt den sekunden stopp där, det är för att tänk så här, jag ska försäkra mig om att varje repetition som du gör på bicepscurlen är en bicepsrepetition. Någonting annat. Känner. Yes. Och så har vi barbell shrugs, alltså trapsen med fokus där. 1 sekund stopp nere, 1 sekund stopp uppe. Lite samma upplägg som läggarna. Och anledningen till det är därför att vi vill fokusera på att du verkligen får en excentrisk fas, en utsträckning på trapsen, och att du har en ordentlig kontraktion i trapsen. Du får ett fullt bevägelseutslag med kontroll, för någonting som man ofta ser där, det är att det är väldigt mycket mycket vikt och stå och studsa upp och ner med stången. Samma sak där, vi vill få maximalt utbyte så att säga av varje repetition. Och så kommer vi ner på hammer curls, alltså fortsatt biceps, men vi kopplar in underarmarna lite mer, kan man säga så. Så du avslutar med det där. Sen, vi tränger väl egentligen lite att gå igenom dag 3 och 4, för de är ju väldigt lika. Ja, väldigt lika. Men ett som kan sägas där, bara vad som skiljer dag 3 och 4 kontra dag 1 och 2, det är primärt övningsval, i det att tidigare i veckan så har du mer, tänkte jag säga, större övningar, som att jag hade lagt in ett knäböj till exempel i första dagen. I tredje dagen så har du istället, så har du benpress och lite sådana saker. För att veta att senare i veckan kroppen tål mindre systemisk utmattning, vilket gör att vi vill göra det så stabilt som möjligt senare i veckan, så att vi vet att du fortsatt får
får utbytet av varje övning, så att det ska vara muskeln. Det ska vara muskeln som tar stopp. Det ska inte vara, tänkte jag, det ska inte vara systemet. Det ska inte bli att du blir sliten i resten av kroppen. Utan det ska vara muskeln som begränsar dig. Det sammanfattar ganska andra delen. Ja, ja. Och du har ju då, tänkte jag, 4 dagar. Man skulle väl nästan kunna kalla in det som, tänkte jag, nästan 4 stycken helkroppsdagar. Ja. Där du har en dag där det är fokus på, kan säga, pressar med överkroppen och pressar med ben, alltså knäböj och liknande. Och en nästa dag där du har mer fokus på träck, alltså mer rygg, biceps, överkroppen, och mer då träck i underkroppen, alltså hamstrings, rumänska marklyft, leg curls och sådana saker. Och sen så upprepas det då i 2 runder. Då kommer vi in lite grann i, det går ju lite grann i frekvens där. Anledningen till att du inte har alla överkroppspressövningar dag 1 och alla överkroppsdragövningar dag 2 och sen drag underkropp, press underkropp, det är då med frekvens, hur ofta vi vill träna igenom muskelgrupperna. Och då kommer det så att det finns den här typiska bro-splitten. En muskelgrupp per dag, lite grann så. Och sen så väntar man en vecka, så kör man den igen. När det kommer till frekvens så har vi sett att tittar vi studier och liknande, så ser vi att vi har ett maximalt utbyte när vi tränar en muskel cirka 2 gånger i veckan. Men då kommer också då, min kritik till den forskningen. Det är så enkelt att man vet inte helt varför. Det finns lite hypoteser, men du har inte ett klart svar varför det är mer effektivt att träna en muskel 2 gånger i veckan kontra 1 gång i veckan, även om det blir samma totalvolym. Men jag tycker att det går ihop lite grann med tanken bakom ditt program. Och det rör sig då rakt av om prestation. För det är så här, för din del, när det kommer till, vi tar bröst som ett exempel. Nu när jag säger bröst så menar du framsida skulder och triceps också, men press eller ja, bröst. Du har 2 dagar där du pressar 2 övningar per dag. Och anledningen till det är för att jag vill ha maximalt med prestation. Alltså att du ska utföra de övningarna så bra som möjligt. Hade du haft alla de 4 övningarna på samma dag, så kan jag lova dig att övning nummer 1 och övning nummer 2 hade varit skitbra. Övning nummer 3, då hade prestationen dalat lite grann, för du är lite sliten från övningarna innan. Och övning nummer 4, så hade du förmodligen varit så pass slut i musklerna, men också i skuldre, triceps, sådana saker. Så att prestationen helt enkelt hade varit, prestationen hade varit suboptimal, den hade varit dålig. Så att vi splittar ut det på 2 dagar, för att vi vet att kör du då bröstet 2 gånger i veckan, så kommer prestationen, alltså din effort på de övningarna kommer vara bättre än om du hade gjort alla på samma dag. Och det går ju då igenom på alla muskler på kroppen. För din del och då, ja, för alla. Men då, om man säger sån generellt sett på, och så säger på detta programmet och på mig då som exempel, är det relativt lite volym mot vad du kanske sätter på andra? Tål jag lite volym? Utgångspunkt ja, men det är inga stora siffror alltså. Vi snackar om att du kanske har, om vi räknar, alltså nu har du så att säga 3 myosätt. Vilket gör då faktiskt, så blir det plötsligt väldigt mycket volym. Men om vi hade räknat dem som 1 set, så ligger du bara ett par set under vad jag hade sagt var då normalvolymen. Men det är också att normalvolymen, då tar jag då
dig som exempel jämfört med en person som är ungefär på så att säga, din nivå och erfarenhet. Mm, mm. Så att du har lite mindre volym än andra, men det är inte mycket, mycket mindre. Nej. Jag tror att jag generellt, om man tittar på mina utövare, har nog generellt mindre volym än vad kanske andra utövare har. Om man då bara rakt av jämför program. Mm. Men det handlar också då om att jag vill ha kvalitet i utförandet. Och det är någonting man ser speciellt när det kommer upp då på en mer avancerad nivå. Att man kan nästan se då att utbytet så att säga, per volym, mm. alltså muskelväxt per volym, går ganska rakt upp från nybörjare upp till då vad vi ska kalla då, mellanerfarna. Men sen så fort vi kommer upp mot mer erfarna så ser man att det blir väldigt mer individuellt, och det är väldigt svårt att följa de forskningsriktlinjerna som finns i där. För att volym är så pass... vad som är väldigt viktigt för volym är ju då också vad du gör i volymen. Inte bara hur mycket du gör, utan faktiskt hur du gör det. Mm. Och därför blir jag väldigt tveksam till exempelvis då studier som har visat att man får mer utbyte av 40 set på en vecka, ja, än 20 set. För att det jag hade velat veta är okej, men hur genomför man faktiskt de 40 seten? Hur effektiva är de? Mm. Och det är en sån sak som man ser inte bara hos mig, utan det har varit en liten sån fluga, eller man ska säga, upp mot exempelvis då, om du kollar på Olympia nu senast. Du har en del utövare där, och du har en del camps som har gått över till väldigt lite volym. Då har ju han i 2012, heter han, Sean Clarida. Ja, fy fan. Helt galen. Väger 20 kilo mindre än alla andra och vinner andra. Det är helt, ja, helt galen. Men hans camp där från Matt Jensen, som också har några andra. Det var hans första olympiaseger, men han har ju ganska många stora utövare. Mm. Och du vet att det är också ett camp som går väldigt mycket på lite volym. I det att de har någonstans på 6 arbetssätt per pass, per muskelgrupp. Och sen rundar de det upp till 2 gånger i veckan. Ja. Vilket innebär då att okej, volymen sett på papper är väldigt lite. Men om du YouTubear upp en video eller följer någon av dem och ser hur de genomför de 6 seten, mm. så ser du att du förstår att det inte krävs mer än 6 set. Mm. Helt enkelt så. Riktigt sant. För det är den sån sak som jag har upplevt och som jag tror går igen ganska mycket. Det är det att ju mer set man gör, desto större volym man har, desto större risk har man också då för den, vad ska jag kalla, waste volume eller junk volume. Alltså den volymen som faktiskt inte tillför någonting. Mm. Att bara sitta i benpressen och bara gå igenom bevägelsen kontra att faktiskt sätta sig där, tracka vikter, allting 100%. Man ser att positionen 100%, utförande 100% i varje repetition. Mm. Det blir någonting annat. Och det är också därför jag tror precis att då, studier som visar att erfarna utövare upp mot 20 repetitioner, men så tittar man på faktiskt erfarna utövare och så ser man att deras volym kan vara extremt mycket mindre än de rekommendationerna. Mm. Så vi har inte ett perfekt svar på det, men det är min logiska tanke bakom, eller mitt logiska resonemang bakom det. Och någonting som jag har sett väldigt tydligt. I alla fall de senaste året, senaste 18 månaderna på mina utövare. När jag har dragit ner volymen ganska rejält och ökat då, vad ska vi kalla det? Alltså kvaliteten på repetitionen, vi kallar det så. Mm. Fokus på utförande, mindre på volymen. Så har jag sett att faktiskt resultatet har blivit väldigt, väldigt bra ut efter det. Mm.
på tal om det med eller då man för exempel kör massor fler set men då har mer junk volume så att säga inbakat. Är den junk volumen med på att skapa sån systemisk utmattelse? Ja, absolut. Definitivt. Alltså systemisk utmattelse, det blir ju en det är mer en samlingsterm för liksom allting blir slitet. Mm. Du vet ju att alltså mentalt du blir mer sliten av att träna i 2,5 timme och göra 40 set än så här, du kan hålla mindre fokus de sista 10 seten än vad du gör de första 10 seten. Mm. Så att absolut det blir väldigt mycket tänkte, systemisk utmattelse utav det. Ja. Definitivt. För det är rätt upp den erfarenheten jag har då tidigare i min karriär då så jag liksom prövd då och öka då och köra massa volym. Det går 2 veckor och så är jag helt ödelagt. Mister träningslust, mister matlust och all prestation i gymmet bara går rätt ned. Mm. Ja, precis. Och så blir det ju, alltså det handlar ju om alltså muskelväxt. Det handlar om att stimulera en muskel optimalt, inte maximalt. Det är alltså det är så enkelt det är. Vad det betyder rent praktiskt, det är så faktiskt att du kan bara få en viss så att säga anabol respons i en muskel. Och det är där som den klarar att återhämta sig ifrån, att göra mer än det. Alltså, du kan belasta en muskel så mycket som den kan så att säga belastas eller utmattas. Mm. Allting över det ger ju bara ett negativt resultat. Alltså du blir mer sliten, det krävs mer återhämtningen, men utbytet, alltså muskelväxten, blir ju inte större. Mm. Och det som du säger, att då kan det bli så att ja, du orkar köra på det i en vecka. Eller ja, kanske jag vill säga, du orkar köra på som tusan i en månad. Men efter det sen så har du nått så pass mycket utmattning i hela kroppen att då behöver du ta 2 veckor av. Exakt. Eller liksom hela den grejen. Och när det kommer till muskelväxt, vi får inte titta på ett pass i taget. Nej. Utan vi måste ta ett steg tillbaka och vi måste titta på minst 3 månader. Mm. Vi kan, alltså man kan aldrig lägga upp en träningscyklus för muskelväxt på mindre än 3 månader. För att där du startar med att göra idag, det utbytet du vill ha, alltså det är vart vi hamnar om 3 månader, inte vart vi ska vara imorgon. Mm. Så att det är väldigt viktigt att man balanserar det. Och ser då liksom att ja, precis, det handlar inte om att gå in och göra så mycket man kan en dag. Det handlar om att maximera utbytet på 3 månader. Och det gör man definitivt inte genom att köra balls to the wall första veckan. Nej, exakt. Och det är också en ting som jag märker nu efter jag begynt att träna med dig och framförallt då bli, vad ska jag säga, mycket mer obs på att icke träna till failure, för det var en ting som jag trodde egentligen inte jag tränade till failure tidigare i karriären, men jag var väldigt nära failure. Men nu ligger då 1-3 reps från failure, inte sant? Och det jag märker först då, det är att jag tränger liksom mycket att ta den uka träningsfri då efter en månads träning eller något sånt. Och jag har en helt annan träningsmotivation. Det är mycket morsommare att träna rätt och slett. Och jag märker då, framförallt en ting jag märker är att jag ökar varenaste gång jag är i gymmet. Enten om det är med repper eller om det är med vikt, inte sant? Jag har hela tiden en stabil ökning. Och det är där du vill ha. Alltså det viktigaste är ju att ha, alltså skapa en progressiv överbelastning i träningen. Så att du då får, du måste lägga på reps eller du måste lägga på vikt för att få mer utbyte av det. Och då kommer vi tillbaka till att ja, du vill inte vara så stark som möjligt dag ett, utan det handlar om vart du är månad 3. Så att säga. Exakt. Och det är faktiskt så när vi pratar om då gå till failure. Det är en ganska enkel... En enkel matematik i det. Det är så att utbytet, alltså muskelväxtmässigt, är väldigt likt om du går helt till failure eller om du stannar 1, 2, 3 repetitioner innan failure. Mm. Så utbytet från ett set, om du går fullt till failure eller stannar precis 2 repetitioner ifrån, är väldigt likt. Mm.
Men återhämtningskravet på att gå till failure är extremt mycket större än att stanna två repetitioner ifrån. Ja. Och då kommer vi till en sån sak när det kommer till prestation, som vi pratade om tidigare. Pass 1 kontra pass 3 när du ska träna bröst. Om du då går till failure, pass 1, så kanske du får 0,5% utbyte mer på muskelväxten. Men återhämtningen, eller återhämtningskravet, kommer vara så pass stort så att när du då är dag 3 och du ska träna bröst igen, så är du så pass, ska jag säga, du är så pass hindrad i att du inte återhämtar dig helt, vilket gör att prestationen kommer att vara lägre än då om du hade då varit fullt, så att säga, återhämtad. Mm. Så att då ge bort den 0,5% utbyte på pass nummer 1 kan ju då göra att du når då den 99,5% utbyte på pass nummer 3 också. Som då i sin tur gör att pass nummer 1 nästa vecka så kommer du vara återhämtad. Du kan lägga fler repetitioner, mer vikt. Men för att fortsatt hålla dig från failure, återhämtningskravet kommer inte gå upp. Mm. Men utbyte då kommer då fortsätta och, så att stegra eller ligga där på kurvan. Mm. Ja, för då, så att det är väldigt viktigt. Ja, för det jag märker nog är att då har jag haft pass 1 då på måndag för exempel. Jag följer mig egentligen fin nog till att träna pass 3 på onsdag redan. Men jag lade det som regel gå en dag emellan. Det kommer lite an på sen det passar med jobb och sånt. Men är det någon sån gyllene regel där hur lång tid det ska gå emellan? Kan man gå efter stölhet och sådana ting? Ja, alltså grejen är så här. Vi har ju någon sån här generell regel på 48 timmar eller sån här, som jag inte vet helt vart den kommer ifrån. Det är nog ingen som vet vart den kommer ifrån helt. Den har blivit kastad sig i luften. Det handlar ju helt enkelt om det viktigaste när det kommer till hur tidigt du kan träna igen är att ha prestationen som den avgörande faktorn. Kan du prestera lika bra pass nummer 3 som du kan göra pass nummer 1, då är du inom, så att säga, inom rätt ramar. Och det är en sån sak som kan vara också väldigt individuell. Nummer 1, hur hårt du tränar. Alltså, precis, går du till failure så behöver du nog gå många fler dagar än bara 2. Mm. Också då återhämtningsmöjligheterna hos personen. Du ser en sån sak att ju bättre kondition man har, ju färre dagar kan gå mellan, ju bättre återhämtning har man. Men det är också att ligger man på kaloriöverskott kontra kaloriunderskott, hur stor volym har man, hur tunga vikter lyfter man, men också muskler, olika muskler, olika återhämtningskrav. Hamstrings till exempel är ett stort återhämtningskrav, lägger extremt lite, så du skulle i princip nästan så att hamstring 2 gånger i veckan absolut max, medan lägger kunde man nog kanske bomba på nästan varje dag. Så att det är därför att det finns ingen regel. Det är så många faktorer som spelar in. Men när det kommer till stölhet eller muskelverk eller sådana saker, så är det kan ändå vara en fin indikator på hur mycket man kan träna, på grund av att det kan påverka prestationen. Så jag menar inte att stöligheten i sig är ett jättebra mätverktyg. Mm. Men om du kommer dag nummer 2 och du är så stölig i bröstet att du känner att nej, jag kan inte träna med 100 kilo, jag måste gå ner till 70 kilo. Mm. Då förstår man att okej, då har återhämtningen varit för liten. Antingen så har du haft för mycket volym dag 1, eller för mycket intensitet. Mm. Eller så inser du att okej, jag behöver ta en dag till. Så att det är en sån sak när det kommer till hur ofta man kan träna muskel. Så är det väldigt individuellt, för så många faktorer som spelar in. Men en bra indikator är att bara tänka att kan jag prestera lika mycket nu pass nummer 2 som jag kunde pass nummer 1? Mm. Har jag samma prestationsförmåga? Mm. Så det är mitt bästa svar. Det är ett dåligt svar. Men det ligger väldigt mycket i det, för just det du säger med hamstrings för exempel. Nu körde jag det igår och bara tanken på om jag skulle träna det imorgon, bara nej, det går inte. Utan då kommer jag då vänta till på lördag eller söndag och köra den nökten, inte sant? För det,
det må jag ha. Men som du säger då, lägger, det kunde jag fint tränt igen dagen efter. Precis. Så en annan ting som jag har lurt på länge. Där man säger då nybegynnare och du har intermediate utövare och så har du avancerade utövare. Var skulle du sätta mig? Jag skulle ju gärna vilja se mig själv som en avancerad utövare, ikke sant? Och tränat många år och stilt många gånger och gjort det bra. Men så som du ser på det, var hade du satt mig? Jag vet inte. Grejen är så här, med den indelningen är väldigt så här, den funkar väldigt bra på att särskilja nybörjare och intermediate eller mellanavancerade eller vad vi kallar. Mm. Men så fort man kommer upp i mellanavancerat eller medel och så där, så funkar den inte helt. För att när det kommer till då man ska klassas då som erfaren eller så avancerad, det är så många faktorer som spelar in. Nummer ett, sen en sån sak som alltså, hur mycket muskler man har på kroppen. Också hur stark man är. Men det är också en sån sak som inte går helt hand i hand. Vi har såna, så här, det finns såna här grafer som man kan se enkelt att tar du är det, 2 gånger kroppsvikt i knäböj så är du avancerad eller något sånt där. Lite grann så. Men det är ju väldigt, kan jag säga, det är väldigt individuellt och det är så många faktorer som spelar in på att avgör om någon är erfaren eller inte. För det kan vara så att muskelväxt, alltså hur stora muskler man har, så kanske man inte räknas in som en erfaren. Mm. Men när det kommer till hur länge man har hållit på, vilket då påverkar sådana saker som utförande, kanske också belastningstolerans och sådana saker, då kanske man är erfaren. Mm. Så att man kanske skulle klassa in någon som erfaren, men alltså, plockar man in någon i de riktlinjerna så kanske de är mellan eller medel. Eller så där. Mm. Så jag har inte ett bra svar, för att de graferna är alldeles för onyanserade. Så att det är det som är grejen, att jag skulle sätta in dig när det kommer till erfarenhetsmässigt, när det kopplar till utförande och sådana saker, så hade jag velat satt dig på erfaren plus. Men när det kommer till volymmässigt, då hade du ju varit nere på nybörjare. Och det är det där som inte riktigt, det går inte helt ihop. Nej. Och det är samma sak nu, kolla han igen, sorry. Samma sak att vi kan ta utövare, eller om vi tar mig själv som ett exempel. Mm. Tittar man på styrkegraferna så räknas jag som avancerad och erfaren. Mm. Men muskelmässigt så skulle jag säga att jag är nere på nybörjare. Mm. För att om jag skulle träna för hypertrofi, då hade jag nog legat ner mot 8-9 arbetssätt i veckan kanske. Mm. Där hade jag nog haft min maximala utbyte. Men det hade fortsatt varit så pass tunga vikter så att det hade räknats som avancerat. Så det är det med att det går inte helt. Nej. Det går inte helt att få in så. Det är fler faktorer som spelar in liksom. Ja, precis. Mm. Så att det är svårt att använda dem. Ja, känner. Ett annat spörsmål jag hade, det är som sagt nå med programmet då jag har, inte sant? Ökar rep, ökar vikt från gång till gång. Men det jag tänkte på, om man nu inte skulle öka från gång till gång, att du klarar lite en rep till, betyder det att du inte har haft någon framgång då, eller har du fortsatt framgång? Kan man fortsätta att träna på samma vikt, samma reps, flera ökter och ha framgång? Enkelt svar är väl nej. För att faktiskt få en stimulans, alltså för att faktiskt få då muskelväxt, som då är, om vi konstruerar som muskelväxt, så behöver vi då ha en progressiv överbelastning som gör att vi måste lägga på mer vikt. Så den här skäller min hund som tusan. Han är, vänta, jag ska börja så här. Hej.
berätta det. Du, vänta, jag kastar in honom i andra rummet. Ja, det går bra. Så, sorry alltså. Det går bra. Ja. Jo, förlåt, vart var vi? Det med att måste man öka varje gång för att ha en framgång? Ja, precis. För att faktiskt få ett utbyte som då i det här fallet är muskelväxt, vi har lust till muskelväxt, så behöver vi ha en progressiv överbelastning. Alltså, en muskel måste då få en adaption till träning, alltså den måste anpassa sig och då till stimulit och växa, som i sin tur då gör att du måste lägga på mer vikt eller mer repetition eller mer volym nästa pass för att fortsätta då nå den progressiva överbelastningen. Så att det är faktiskt så att tränar du på samma vikter och samma reps rakt igenom, och vi har de 3 månaderna som vi pratade om, om du då avslutar på samma vikt och samma reps månad 3 som du gör när du startar månad 1, så kommer du inte ha, så att säga, överbelastat. Alltså du har inte stimulerat så pass mycket att du faktiskt har fått en effekt av träningen. Men i det känns så finns det också nyanser. För det är så att det betyder nödvändigtvis inte att man måste öka från vecka till vecka. För det kan ju vara så att du ökar kanske varannan vecka eller var tredje vecka eller något sånt där. Och det kan fortfarande då ge samma, så att säga, samma totala ökning. Det är bara det att istället för att öka 2,5 kilo varje vecka så ökar du 5 kilo varannan vecka. Om du kör med det liksom så. Men den överbelastningen, eller ja, den överlasten måste ju då ske till en följd av progressiv överbelastning. I det sen, det jag pratar med nyanser, så kan det vara olika saker som faktiskt då ökar, ska jag säga, som gör att nå den progressiva överbelastningen. Det kan ju vara en sån enkel sak som att även fast du har samma reps och samma vikt, så enkelt, du kanske kör ett set extra, då har du fått väldigt mycket mer volym. Eller du kanske har lite kortare pauser, alltså du har en högre densitet på passet. Det på något sätt blir ju också då en intensitetshöjning. Så att det kan ju vara sådana faktorer som spelar in också. Exempelvis också under diet. Att ligger du ett kaloriunderskott så att du faktiskt går ner i vikt, men du håller dig på samma reps och samma vikt, så sker det ju faktiskt relativt sett en ökning i set och reps eftersom att kroppsvikten går ner. Så att det sker en, så att säga, en överlast där också. Om progressiv överbelastning då, även fast du då om du går ner i vikt, fast att du då bibehåller samma reps och vikt. Men det är någonting som måste till för att muskelväxt ska nås. Och därför är en sån sak att tracka träningen, alltså att skriva ner vad du gör faktiskt för att kunna göra mer, är extremt viktigt. Och i det också så är det ju extremt viktigt att du har ett program som också då är, vad ska vi kalla det, optimerat i det förståndet att du får den progressiva överbelastningen, så alltså du får den adaptionen i musklerna varje vecka som gör då sen att du måste lyfta tyngre. För att om du ligger kvar på samma vikt, så kan du samma vikt, samma reps, att du inte kan höja, då kan det vara någonting fel med programmet. Alltså då är inte programmet tillräckligt bra. Eller så kan återhämtningen vara för dålig, alltså du sover för lite eller äter för dåligt eller sådana saker. Så att den överbelastningen måste ske. Det är grundprincipen. Då har jag ett spörsmål till här. För exempel, jag har ju då biceps curl en av dagarna, sån flexor biceps, sitter ned och kör, och så då 4 sekunder excentrisk. Nå, idag kör jag liksom den med 10 kilo. Det är ju ingenting, men då när du kör 4 sekunder excentriskt, det blir jävligt tungt. Och så husker jag inte om det är 12-15 repper jag har, eller om det är 10-12. Men säg då att jag nå
Eller nå sist gang då, så kjørte jeg då to set som jeg har med då 12 repper. Så nå neste gang då, så skal jeg då helst øke vekten for å, då om jeg skal holde meg i det her repsintervallet. Men då er neste hopp, det er då 2,5 kilo opp, det er 12,5. Det kommer bli alt for tungt. Men kan jeg då kjøre 13 repper istedet for, even om det står 12 i programmet? Ja, det kan du gjøre. Enkelt sagt, altså repsen i programmet, så fort du egentligen över, så fort du över 6 repetitioner, så är repsplaneringen egentligen bara för den systemiska utmattningen. Alltså du får precis samma utbyte om du gör 12 repetitioner med en vikt där du egentligen hade klarat 14. Mm. Du får precis samma utbyte där som om du hade gjort 18 repetitioner med en vikt där du hade klarat 20. För det är fortfarande på båda, så är det 2 reps från failure. Ja. Så att du får precis samma utbyte. Så att egentligen då planeringen av repsintervallen där handlar mer om då den systemiska utmattningen. Att sitta i den stretchade positionen som du sitter i. Det är tufft att sitta där i 20 repetitioner. För det tar så lång tid, så att det är andra saker som kommer bromsa dig före. Exempelvis då, handleder kommer vara tungt som tusan. Mm. Skuldrarna och bröstet, att sitta i den stretchade positionen, kommer vara jobbigt. Mm. Så att i den, det förståndet, så är det hur bra som helst att göra 13. Men det kommer också lite grann in i, då när vi pratar om att det måste alltid ske en ökning. Även fast du sitter kvar på samma vikt och samma repetitioner på bicepscurlsen där, så kan du fortfarande ha fått en ökning i bicepsen. I det att du kör tyngre vikter på exempelvis rowingen och sådana saker, där bicepsen är väldigt involverad. Ja. Så att när det kommer till sådana, vad ska vi kalla det, små muskler, små isolerade muskler, alltså biceps, triceps, skuldrar, sådana saker. Så att där kan man tillåta sig själv att sitta fast på samma reps och samma vikt över en längre period. För att om du tittar på totalvolymen sett över en vecka, så kommer det stiga i det att du gör då mer volym eller mer vikt på rowingen, där bicepsen är väldigt involverad och sådana saker. Mm. Så att när jag säger att det måste ske en ökning och så måste vi titta på totalt sett över veckan. Om vi tar då liksom ett litet ett steg tillbaka och tittar över hela veckan. Har jag mer stimuli på bicepsen vecka 2 än vecka 1, så liksom yes, då har vi nått framgången där. Mm. För att bicepsen är inte bara då de biceps curlsen. Exakt. Ja, för där märker jag, det är ju i de stora övelserna så ökar jag fint 2-3 repper från gång till gång och eller lägger på vekt då, inte sant? Men står som du säger då, de mindre muskelgrupperna, triceps, biceps, där är väldigt små ökningar från gång till gång. Ja, precis. Och det är för att de är involverade väldigt mycket tidigare i passet för dig. Så att de har ju redan nått en liten variant av utmattning innan du är där. Och sen så är det små muskler också, vilket innebär att alltså, den procentuella ökningen, att öka 2,5 kilo på bicepsen kontra att öka 2,5 kilo på quadsen. Mm. Det är en väldigt stor, en väldigt stor procentuell skillnad där. Mm. För ökar du då från 10 till 12,5 biceps, så är det 25% ökning. Ja, exakt. Medan på typ, benpressen där du ligger på 300 kilo, ökar du 2,5 kilo där, så är det en väldigt, jag kan inte ens räkna ut hur liten procent det är. Men du förstår tanken bakom det. Ja, exakt. Extremt liten. Men det där, för exempel som i benpress då, är ju, det är ju egentligen väldigt vanskligt och så säger då, om jag ska ha 3 RIR i benpress, inte sant? Det är egentligen väldigt vanskligt, för du klarar alltid att trycka ut en rep till, inte sant? Så det är så vanskligt att finna akkurat den balansen där. Precis. Och där kommer det in då, du pratar om den här principen om hur vi styr, så att säga, utförandet. Ja. För exempelvis benpress, du kan alltid trycka ut ett par repetitioner till om du tillåter dig själv att ha, så att säga, sämre, alltså dåligare kontroll på repetitionerna. Det är sant. Men om du bibehåller dem en sekund stopp på de här 4 sekunder exempelvis,
då är det väldigt enkelt att veta, okej, här, pang, där är toppen. Mm. Så länge du så att säga kontrollerar för det. För det är det många gör, eller som jag upplever många gör, det att de tror att de gör en ökning i det att de gör fler repetitioner eller lägger på mer vikt. Mm. Men det går i bekostnad på utförandet, alltså tekniken eller tajmingen och sådana saker, eller benpressen. Du går från 300 till 320 kilo, men du går inte lika djupt i de fem sista repetitionerna. Mm. Vilket innebär att du kanske faktiskt inte har gjort, det har faktiskt kanske inte blivit någon överbelastning på musklerna. Mm. Så du får inte mer ökat stimuli, du har bara mer vikter på. Mm. Så att det är därför det är väldigt viktigt att man då också standardiserar så att säga utförandet av varje repetition för att veta, okej, har jag faktiskt ökat eller gör jag bara, eller slarvar jag bara med utförandet? Mm, mm. Ja, det är helt sant det du säger, för det känner jag då när jag kör den 4 sekunder excentriskt då för exempel, eller för exempel myorepsen i benpressen. När det först börjar att ta stopp, då är det stopp. Och då så, och så är det ju då en sekund stopp där nere, inte sant? Så, ja, nej, det är som sagt det programmet jag har aldrig haft som framgång, och då med tanke på att jag är ju trots allt 45 år gammal, inte sant? Men är det en sån ting att ju äldre du blir, ju mindre volym tåler du? Potentiellt. Där är också... Det är mycket nyanser där också. För det kan också vara så att så här, ju äldre du blir, du har hormonella ändringar och sådana saker i kroppen, vilket gör att du kanske måste göra mer för att få samma utbyte. Mm. Du kanske måste öka volymen. Mm. Men på andra så kan det vara då att alla de ändringarna kanske gör att återhämtningsförmågan blir sämre. Vilket innebär att du måste sänka volymen för att klara av att genomföra till så här, samma jobb, eller för att få då muskelväxten. Mm, mm. Så att det är inte nödvändigtvis så att man tåler mindre volym ju äldre man blir. Precis, det kan faktiskt vara så att man behöver mer volym. Mm. Men det är också väldigt, alltså, det är så pass individuellt att jag kan inte svara på det bättre än så. Nej, nej. Känner. Då har väl egentligen inte jag någon fler spörsmål. Vi har varit på i över en timme här nu. Är det något mer du tänker på som du har lust att nämna när vi är inne och snackar om volym? Nej, eller en kan bara sista ett litet klargörande kring det här med att gå till failure och sådana saker. Mm. Och även... Det kommer in lite grann på excentriskt, att man inte ska ha för mycket excentriskt jobb. Mm. För ett excentriskt jobb leder eventuellt till mer muskelskada, som myocellulär skada, alltså muscle damage. Googlar man så heter det muscle damage. Det som är grejen med muscle damage är att vi når väldigt mycket mer muscle damage när vi kommer till failure än om vi stannar innan. Muscle damage var en sån grej. Det var en av de tre sakerna man trodde ledde till muskelväxt förr. Och det var också det här då, väldigt modernt, att man ska liksom bränna ut muskeln så mycket som möjligt. Du ska bara träna. Orkar du inte mer på 12 kilo, sänk ner till 6 kilo och fortsätt. Orkar du inte mer, kör ner, och så kör du med bara händerna och bara sådär. Mm. För då trodde man, eller man hade en hypotes om att då muscle damage ledde till muskelväxt. Jag tror alla har hört det här, att när man tränar så bryter man ner muskeln, och så äter man protein så bygger man upp muskeln. Yes, det funkar inte riktigt så. Det är så här, för att det man har sett är att muskelskada, alltså när man då har muscle damage, så får man en ökning i muskelproteinsyntesen, alltså då, som är då, vad ska vi kalla, uppbyggnaden av muskeln. Men det som är viktigt att förstå och bara klargöra är att för att muscle damage ska leda till muskelväxt, så behöver den muskelproteinsyntesen, den höjningen, måste då vara högre än kravet på reparation av muskeln.
det är så att när jag bryter ner en muskel så kommer ju då alltså, den går sönder, vilket innebär att kravet för återhämtningen kanske blir så här mycket. Mm. För att det då ska leda till muskelväxt så måste ju då muskelproteinsyntesen vara så här hög. Mm. Vilket vi har vi kan avfärda ganska säkert, vi har sett att det inte sker, utan de går i linje med varandra, att ju mer man bryter ner muskeln, ju mer ökar muskelproteinsyntesen i linje med den. Men det är ju bara då för att reparera. Och det går ju då in på det här med failure och sånt, att det har varit en, det har varit, jag tror att det är svårt för många att ta det till sig på grund av att man då förr tänkte att yes, ju mer man bryter ner en muskel, ju bättre blir det. Och då att stanna 2 repetitioner från failure makes no sense. Men då muscle damage som man förr trodde ledde till muskelväxt leder inte till muskelväxt. Vi kan nästan säga det helt säkert. Mm. Utan muskelväxt handlar ju då om att stimulera muskeln då, optimalt, eller att ge den då optimalt med mekanisk drag eller mechanical tension. Så det är därför också som vi vill undvika failure, och också då varför man på senare tid, tror jag, har gått ner på mindre volym än vad man gjorde förr, generellt sett, och varför man nu håller sig ifrån failure mer än vad man då gjorde, exempelvis om vi tittar tillbaka 10 år sedan. Så man har den med sig. På tal om det, sådana tekniker som forced reps och dropset och sånt, är det något som du någon gång benyttar dig av till klienter? Ja, om du exempelvis skulle ha så att du tränar på och så om en månad så ska du vara ledig 2 veckor för att du sticker iväg på semester till Bali. Eller du tar helt, eller en deload, bara så. Du tar en deload. Mm. Så sista veckan då, innan deload, så brukar jag kunna lägga in, inte alltid, men ibland då, vad vi kallar en overreaching fas. Där man då exempelvis då kan använda forced reps eller dropset eller sådana saker. För att man vet att okej, det spelar ingen roll hur mycket du bryter ner, för du kommer ha en hel vecka på dig, att, eller mer, att, nästan 2 veckor kanske då, att återhämta dig. Och då, som vi pratade om tidigare, att du kanske får 0,5% mer utbyte av att gå till failure än om du inte gör det. Så är då sista veckan då, inför en deload, kan då vara den veckan som du går till failure eller förbi failure. Och då når de 0,5% extra. Så att i sådana faser, då finns forced rep, dropset, som kan fungera jättebra. Jag ska också tillägga att gå till failure tror jag också kan det vara väldigt nyttigt att göra inne i träningsfaser. Men också, inte nödvändigtvis för effekten av det, utan att man faktiskt ska kunna på något sätt kalibrera de här 2 repetitionerna ifrån failure. Mm. För att du ska veta att du ska ligga 2 repetitioner ifrån failure, så måste du gå till failure för att veta vart failure ligger. Inte sant. Så att man ser många mina utövare kan ha en vecka där de går till failure på väldigt mycket mitt i en träningsfas. Mm. Men det är mer för att också se att okej, du skulle ligga 2 reps ifrån failure, men failure här var 13 och du har legat på 10. Då vet vi att du har inte legat 2 reps ifrån failure. Vi behöver öka upp det i en repetition. Liknande sånt, bara för att kalibrera det. Mm. Jag tror att failure kan vara ett bra verktyg att gå, men då är det ju inte forced reps, dropset och sånt, utan då är det bara rakt gå till failure. Så att dropset och forced reps kan vara ett bra verktyg att använda och ha i bakfickan, men man ska vara väldigt, väldigt noga på när man använder det. Det är i vart fall ingenting som man ska använda varje träningsökt. Nej, absolut inte. Det ser jag, ser absolut ingen vinst i det alls faktiskt. Nej. Om man inte exempelvis då tränar 1 pass i veckan, och så tränar du full kropp en gång i veckan, då kanske. Men så fort du går förbi den träningsmängden, då är det liksom nej. Då skulle jag inte lägga in det. Ja, för den gången som jag begynte att träna då, det var i slutet på 90-talet, och så som jag blev lärt att träna då av de svära byggarna på gymmet, ikke sant? Det var ju då du skulle ju ta vart sätt
gärna med four straps på alla arbetssätterna, inte sant? Och på beinträningarna, man var ju förnöjd om man inte krabbade därifrån. Och nej, precis. Så, och hade framgång en första år eller första två åren, men sen var det stopp. Ja, och det är det som händer, att grejen är så att, jag säger att när man är nybörjare så kan man göra precis vad som helst när man kommer få ett resultat idag, i stort sett. Mm. Så att det är väl när man kommer förbi de där första åren som man behöver vara lite smartare i träningen också. Mm. Helt klart. Tusen tack, Alexander, för att du tog dig tid att bli med. Tack för att jag fick vara med. Det är bara trevligt. Det har varit otroligt lärorikt. Du har fått svar på massor av spörsmål som jag har lurt på. Ja, men bra. Här. Och kanske jag kan vara så heldig att jag kan få med dig vid en senare anledning också. Absolut, självklart. Härligt. Tusen tack ska du ha. Tack själv.